Hej och välkommen. Vi ska ta och arbeta med skala idag. Så jag plockade fram ett litet lok här till en modelljärnväg. Och som ni nu inser, så den här är ju ganska liten. Inte alls i närheten så stor som ett riktigt lok. Och det innebär att den här är då byggd i en skala. Alltså man har förminskat och då är det så att den här dörren, den har liksom mått som passar en människa som skulle vara så här liten. Så att i alla aspekter så påminner det här om det riktiga loket, fast mycket mindre. Så det här är ganska vanligt sätt att vi upptäcker skalor. Att man har någon slags liten modell till exempel. Eller ännu vanligare är faktiskt att vi har en karta. Och då ser ni här står det skala 1 till 10 000. Så då har vi då skidanläggningen i grönklitt här då, som är uppritad på den här kartan. Och det som händer här när vi ritar av den här skalan, alltså 1 till 10 000, det innebär att de här små husen, de är alltså en 10 000 del så stor som de är i verkligheten. Så att en millimeter på den här kartan, alltså 10 000 millimeter i verkligheten. Så att vanligtvis när ni träffar på skalor, då är det på det här sättet, alltså någon slags förminskning. Jag plockade fram en bild här. Vi har, där har vi originalgemet. Och då är det så, original har vi skala 1 till 1. Och det skalan egentligen säger, skala, är lika med bilden. Och då tänker jag ta min och mäter någonting i bilden. Och så delar jag det med verkligheten. Och i det här fallet så skulle ju det vara då att jag mäter och mäter den. Den är 4,6 cm. Delar med 4,6 cm så 1 till 1. Bilden är lika stor som verkligheten. Men jag har ju också kopierat upp det här gemet på det här sättet. Vi har en bild som absolut är större än, om vi vrider det så att vi ser, den här är absolut större än originalet. Och det här är ju då en förstoring. Och den har skala 2 till 1. Det innebär att alla sträckor i den här är dubbelt så lång som den där. Så vi hade mätt då 4,6. Tar vi den här så är den då 9,2 som är dubbelt så långt. Så att om jag tänker mig hur har jag räknat skalan där, men då har jag tagit 9,2 cm delat på 4,6 cm. Jag kan förkorta det här med 4,6 och då får jag att det är 2 delat på 1. 2 till 1. Så bildens sträcka delat på verklighetens sträcka. Och sen har vi då den här lilla. Och det är en förminskning. Och den har då skala 1 till 2. Det vill säga att varje sträcka här är hälften så lång som originalet. Så tar jag den här och mäter. Så ser jag att den är ju 2,3. Så 2,3 delat på 4,6. Förkortar jag med 2,3 så får jag 1 delat på 2. Skala 1 till 2. Så om jag på något sätt ska sammanfatta då. Förstoringar. Då kommer skalan ha det största talet först, kolon det minsta. En förminskning, det minsta, kolon det största. Och vanligtvis är det 1 till någonting. Eller 2 till 1. Sådär. Men det kan faktiskt se ut som 4 till 3 till exempel, som är en förstoring. Verkligheten är 4 cm och, eller bilden är 4 cm och verkligheten är 3 cm till exempel. Men vanligtvis så står det 1 till 2 eller
2-1. Så det var grunden i skala som vi presenterade här. Då tackar jag för mig.